Min pappa har så länge jag kan minnas haft schizofreni. I hela mitt liv har jag känt skam och framförallt känt mig ensam med den känslan. Vi har kämpat med pappas medicinering och de bieffekter som han får. Jag har också kämpat med rädslan över att själv bli sjuk eftersom det kan gå i arv. Jag önskar att det hade funnits mer kunskap kring sjukdomen och varför vissa får den. Det skulle besparat mig mycket oro. Jag heter Simon Zettergren och jag är filmskapare. Den 1 mars 2019 är det premiär för biofilmen Kungen av Atlantis, som bygger på min och min pappas relation. Det är nämligen så att min pappa trodde att han var just kungen av Atlantis. Jag vill berätta min historia med värme och humor och genom det krossa de murar av fördomar och skam som byggts upp runt schizofreni och få folk att reflektera och prata om psykisk ohälsa. Du kan också göra skillnad. Stöd min insamling hos Hjärnfonden så att vi kan få mer kunskap om schizofreni för att hjälpa alla drabbade och närstående att slippa leva med skam och oro. Hjärnforskningen är underfinansierad och alla kan vi göra något så att fler får den hjälp de behöver. Tack!